Tjenare allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Och idag är jag här tillbaka med en ny draft med en speciell gäst, nämligen... Vadå Lud? Snacka inte, jag är med FIFA Ludde. Och vilka kaptener! Zlatan Ibrahimovic. Nej, inte Zlatan. Ronaldo. Nej, tyst, du kan inget, vi tar Messi. Och förresten, måste vara precis som Kludus Hydro på jobbig musik i bakgrunden, det är skitjobbigt. Messi! Vem som är stort med Messi? Okej, han är lite kort men han är bra på spelet. Det är en simofter till och med, 99 rated. Kul. Ja, så det är väl kul för oss att vi får det bästa kortet på spelet. Men okej. Nu hoppas vi på att vi får bra, okej? Nu hoppas vi på att vi får bra. Snälla. Ska jag säga något bra? Ronaldo! Yes! Kolla, du fick det, Ronaldo. Du sa att vi inte skulle ta honom förut. Nej. Vadå nej? Du ville ha förut. Vem annars skulle vilja ha som vänsterytter? Hazard? Han är bokstavligen sämst på spelet. Han har inte gjort mål på hur länge som helst. Faktiskt mål igår. Ja, eller hur? Vi båda vet att han aldrig gör mål. Jarro! Eller hur? Han gör aldrig mål. Tänk om vi skulle få en Suarez nu. Då skulle anfallstrion vara perfekt. Vad skulle du göra ifall vi fick en Suarez just nu? Skicka inte till klubben. Har du bott en sten de närmaste 5 månaderna eller? Vi kör draft. Vi sparar inte de här spelarna vi får. Du trollar. Nej, jag trollar inte. Man får inte bara hålla spelare. Är du dum i huvudet eller? Nej. Wow. Så du har verkligen trott att du får behålla alla spelare för draft? Du är verkligen puckad. Du är person som skulle behöva kolla upp vilken nationalitet en dansk kommer från på FIFA. Du blev tyst. Känner du träffad? Min favoritmat är tacos utan tvekan. Ja, tacos är faktiskt gott. Men vänta nu, försöker du prata bort där? Nej, nej, nu går vi tillbaka till att du är puckad. Favorit youtuber är väl typ Kisai. Wow, du vill verkligen inte prata om att du är puckad. Okej, vi släpper det. Jag släpper det. Jarro! Ja, nu blev du glad, va, din jävla patrask. Det är lite synd. Ja, det är jävligt synd, för jag hatar dig. Var ska du? Varför ställer du... Nej. Ludde, kom tillbaks. Ludde. Okej. Åk hem till ditt jävla salar om det är det du vill. Men jag kommer ut av donken här i Stockholm under tiden du är borta. Hade McDonalds funnits så hade Salar varit den bästa staden fan i hela världen. Men tyvärr finns inte donken. Men vi har ju Sibylla och det är lite nära i alla fall. Men jag tycker om Salar faktiskt, Vi har donken och det har inte ni. Ja, men stick då. Hej då, kom inte tillbaks. Förvänta dig på dislikes på dina närmaste videos. Ja, hej då på dig med. Så, tack för att ni kollade på den här videon. Ifall ni inte förstod det så var det allt på skämt. Jag har inget emot Ludde. Jag älskar Ludde. Ni får gärna gå in på hans kanal och like hans videos. För jag kommer lämna hans kanal i beskrivningen. Och... ja, det var i princip allt jag hade att säga. Det är riktigt roligt att göra sådana här videos. Så ni får gärna kommentera vilka youtuber jag ska göra näst. För jag har gjort med Clue Swede. Och nu har jag gjort med FIFA Ludde. Ni får gärna kommentera vem vi vill se näst. Men det var allt för den här videon. Hej då!